Ja, som sagt var, jag får väl också hälsa er välkomna. Och vad kul att det är så många. Jätteroligt. Jag heter Tove Arner och arbetar här på Äldrecentrum och Svenskt Demenscentrum. Jag är arbetsterapeut i botten och har jobbat inom äldreområdet i 15 år nu. Och ni ska få lyssna på mig och Lotten Lundeberg under den här knappa timmen. Och Lotten kommer att presentera sig själv om ett litet tag. Och idag är det ju faktiskt 4 december. Så jag funderar på, egentligen, jag tycker 4 december skulle bli checklistans dag. Alltså ni vet ju, 4 oktober, det är ju kanelbullens dag. För exakt ett år sedan, 4 december 2012, då står jag här tillsammans med en annan medföreläsare och berättar om checklista demens för särskilt boende. Så det var en rolig slump faktiskt. Mm. Ja. Jag vill förstås jättegärna veta vilka ni är, men vi har ju tyvärr inte tid med en presentationsrunda. Men jag antar att alla här på något vis jobbar inom hemtjänst. Ja. Vad gör, är ni chefer, samordnare? Är det någon som har kommit hit i grupp? Biståndshandläggare, ja. Är det mest chefer eller? Nej. Nej? Bra. Hemtjänstpersonal? Ja. Härligt. Jättekul. Ja. Vi ska lägga upp den här knappa timmen som så att jag kommer inleda och berätta lite bakgrund om checklistan. Syfte, mål, tillkomst. Sen kommer Lotten in och ger er lite mer kött på benen. Så att säga. Hon ska berätta hur de har gjort det Enskede hemtjänst för att arbeta med checklistan. Och sen så gör vi en liten gemensam avslutning. Skicka med lite tankar och så. Vad vi tycker är viktigt att tänka på. Om ni känner att ni vill börja med det här. Mm. Då kör vi igång. Då ska vi vänta in. Ja. Det som jag tycker är allra viktigast att betona och som jag vill att ni tar med er när ni går härifrån, det är att checklista demens är arbetsgruppens redskap. Man ska alltså sitta tillsammans med sina kollegor och diskutera utifrån den här checklistan. Har ni sett checklistan? Nej. Nej. Den består alltså av ett A4 i PDF som man skriver ut och i slutet ska ni få veta var man hämtar den. Den här skriver man ut. Kostnadsfritt. Det består av ett antal frågor och de bygger på de nationella riktlinjerna för vård och omsorg vid demenssjukdom som Socialstyrelsen släppte 2010. Den här boken. Mm. Och man ska sitta tillsammans och göra det här. Det är inte tänkt att man ska sitta på sin kammare och fylla i den här. För att då blir det inget bra. För det är diskussionen och reflektionen, det är det som för arbetet framåt. Alla bidrar med sina erfarenhet och sin kunskap. Tillsammans så bygger man en bild och kan diskutera eventuella åtgärder när man känner att det behövs. Jag kommer alldeles strax beskriva hur checklistan är uppbyggd, för det var ganska många som inte kände till den. Men ha med det här att det är gruppens, och det tror jag Lotten kommer komma in på också. Mm. Under tiden som vi tittar på den här trevliga bilden så tänkte jag passa på att berätta lite om bakgrunden. För att ta det väldigt kort så är det så att checklistan ingår i den här stora nationella satsningen evidensbaserad socialtjänst som regeringen gör i hela landet. Under den finns det ju en tarm eller ben som heter Bättre liv för sjuka äldre. Här ingår faktiskt checklistan för att man i Stockholms län vill efterfråga och vill ha ett stöd för verksamheter. Hur kan vi veta att vi följer de nationella riktlinjerna? Och så hamnar det här till slut. Så tillsammans med Ann-Kristin Kjärman på Svenskt Demenscentrum som sitter här idag. Och jag och tillsammans med referensgrupper så har vi tagit fram de här checklistorna. Och de här referensgrupperna har ju förstås bestått av personer som... Nu ska jag bara prata hemtjänstlistan. Bestod av personer som arbetar i hemtjänsten och deras chefer. Men det var en separat grupp. Och Lotta var med i den gruppen bland annat som ni ska få höra strax.
Så de fick ta ställning till frågor. Vi diskuterade fram vilka områden är de här som brukar vara lite besvärliga när man går hem till en person som har en demenssjukdom. Vi bollade fram en 10 områden. Det här brukar vara svårt. Här behöver hela gruppen veta vad man ska göra. Här behöver vi diskutera. Då tittar vi på de områdena och tittar på de nationella riktlinjerna. Och så byggde vi checklistan som referensgruppen fick testa, kom tillbaka, vi utvärderade, ändrade, testade igen, utvärderade. Och sen när vi tyckte att nu har vi kommit så långt vi kan i referensgruppen, nu var referensgruppen nöjda så att säga, då gav vi checklistan som den såg ut då till ytterligare 2 hemtjänstgrupper som inte hade varit med i arbetet. Så ser bakgrunden ut. Och syftet med checklistan är att all personal ska få redskap och stöd i sitt dagliga arbete för att kunna följa de nationella riktlinjerna. För att, nu ska vi se, hur lätt är det att ta den här lila boken och börja arbeta? Så att det här är ett sätt. Att använda checklistan är ett sätt att börja följa de nationella riktlinjerna. Och målet är att personer med demenssjukdom ska få en god vård och omsorg som är personcentrerad. För det är ju den personcentrerade riktlinjen, det är ju den som är, ja, det är den som har blivit snackisen, kan man ju säga, bland de här demensriktlinjerna. Det är i alla fall den som jag tycker man har talats mest om. Och samtidigt så är ju det ett väldigt abstrakt begrepp. För vad som är personcentrerat för mig är kanske inte personcentrerat för dig. Och det här är ett stöd på vägen. Så vi hoppas att frågorna i checklistan lägger fokus på det personliga. Då ska jag beskriva checklistan. Och det ska jag också säga att här finns ett antal bläddrex som ni kan titta i efter seminariet om ni är intresserade. Det är ju en checklista för varje person. Den innehåller 7 stycken olika frågeområden. Och då har vi valt att ställa frågor utifrån de områden som Socialstyrelsen har gett högst prioritering. Som ni kanske känner till så rangordnar ju Socialstyrelsen varje riktlinje mellan 1 och 10. Där 1 är absolut högst prioritet och 10 är den med lägst prioritet. Och här i majoriteten av frågorna utgår från de riktlinjer som har prioritet mellan 1 och 3. Och det är också ett sätt att hålla nere volymen på checklistan. Det måste ju vara rimligt att man ska kunna använda den i verksamheten. I varje frågeområde så finns det en inledande text på 7-8 meningar som kort beskriver själva riktlinjen och sen så ger en sidhänvisning till den här lila boken, om man vill läsa vidare. Och det personcentrerade är i fokus. Så även de kapitel som inte är renodlat heter personcentrerad omvårdnad och omsorg ska ha en personcentrerad linje. Det är vår förhoppning. Och det är ju en checklista och alltså är det ja och nej frågor. Och väldigt ofta så är ju frågan, finns det dokumenterat, finns det i dokumentationen att det här och det här? Och då väljer man ja eller nej. Och väljer man nej, vilket inte alls behöver vara negativt eller fel, då kommer det en följdfråga som är varför inte? Och då vill vi att man ska reflektera. För syftet med det är att man inte bara ska kryssa i nej nästa fråga. Utan då ska man sitta med sina kollegor. Återigen viktigt att man sitter tillsammans. Varför är det nej? Varför har inte Kalle en levnadsberättelse, för att ta ett exempel. Ja, det kanske beror på att han har inte en enda anhörig. Eller vad det nu beror på. Och ibland kanske man kan göra någonting åt de här nej-frågorna så de blir ja. Och ibland kan man inte det. Men då vet ju alla i gruppen det. Och man fyller ju i utifrån de insatser som personen har, såklart. Man fyller ju inte i de insatser som personen inte har. Men man kan ju även välja att välja andra delar. För att det kan ju vara så att man redan har bra rutiner. Till exempel när det gäller de här beteendemässiga och psykiska symptomen, BPSD. Man kanske redan har arbetat fram bra rutiner med vårdcentraler. Och då kanske man känner, men det behöver inte vi svara på. Vi vill inte sitta och dubbelarbeta.
Så då hoppar man över det avsnittet. Och när man är klar så får man över resultatet till befintlig dokumentation. Och det här är förstås helt beroende på vilka rutiner man har på varje verksamhet. Och använd checklistan var sjätte månad, tycker vi. Det är vår rekommendation. För att det sker ju 6 månader ganska lång tid när man har en demenssjukdom. Det kan ju hända saker. Och andra gången man gör den blir ju mer en slags uppföljning. Man fyller ju inte i allting igen utan där det har skett en förändring. Och vid behov, det kan ju till exempel vara om genomförandeplanen behöver uppdateras. Sen finns det även en sammanfattning längst bak i checklistan som man kan fylla i all, det man kommer fram till att det här behöver vi jobba med. Så då har man den sammanfattningen för sig så att säga. För att underlätta. Och de här ja och nej frågorna också. Vissa av frågorna är ju faktiskt att det, om du behöver göra en åtgärd så är det hälso- och sjukvårdsansvar. Och då hemtjänsten kanske upptäcker någonting men det är kanske hälso- och sjukvården som behöver ta ansvar för det. Man kanske upptäcker att någon börjar få ett trycksår. Eller. Och då är ju också en följdfråga. Har kontakt tagits med personens vårdcentral eller hemsjukvård? Och då står det alltid inom parentes med personens samtycke. För det är ju lite speciellt att hemtjänsten har ju inte samma slags multiprofessionella team som finns på ett särskilt boende. Mm. Då ska jag gå igenom de här 7 frågeområdena. Och ni kommer få mycket mer, ni kommer få levande exempel sen av Lotten. Personens aktuella situation, där frågar vi till exempel, har personen en demensdiagnos? Personcentrerad omvårdnad, allmänt. Hur fungerar kommunikationen bäst med personen, till exempel? Personcentrerade omsorgsinsatser. Vet alla hur personen vill ha sin hygien, hjälp med sin hygien på bästa vis? Personcentrerade serviceinsatser. Vill personen vara delaktig om han eller hon till exempel har hjälp med städning? Och det här, BPSD, beteendemässiga och psykiska symptom vid demenssjukdom. Har personen symptom och vad har vi gjort så att säga åt det? Och i trygg omsorg, där ingår väl kanske mest av de här som har med HSL, hälso- och sjukvårdsansvaret. Men det är även måltid och nutrition, fall, sår, inkontinens. Och sist, stöd till anhöriga. Har de anhöriga varit delaktiga? Jag ska visa 2 exempel på frågor så att ni ska få en känsla för hur det ser ut. Till exempel här, personcentrerad omvårdnad allmänt. Bedömer ni i arbetsgruppen att personen upplever sin vardag som meningsfull? Det är ju en väldigt stor fråga såklart. Men det kan ju vara intressant att man börjar reflektera och diskutera kring det. Sen följs ju varje fråga av ett ja eller nej, men det har inte jag tagit med här. Och ett varför inte. Och sen en annan fråga. Finns dokumentation som beskriver hur personen vill vara delaktig i samband med inköp? Till exempel då, kan han eller hon vara med och skriva inköpslista eller vara med och tycka till om inköpslistan? Packa ur varor eller kanske till och med följa med till affären. Eller något helt annat. För att man ska. Och här kan det förstås bli diskussioner även om personen inte har insatser som gäller delaktighet. Men att man lyfter det här och ser vad vill den här personen. Vad är viktigt? Ja, och nu är det faktiskt så att jag har kommit till Lotten. Ja, Lotten Lundeberg heter jag. Jobbar på Enskede hemtjänst. Jag ska bara bläddra fram så att jag har rätt papper framme så jag inte kör Toves en gång till här. Sådär. Enskede hemtjänst. Det är 2 stycken avdelningar. Vi har en i Gullmarsplan och en i Enskededalen. Vi har 2 demensteam. 2 teamledare. Jag håller till i Enskededalen. Jag hoppas så småningom kanske att vi ska kunna slås ihop då. Säkert blir det så. Jag får som jag vill. Teamet då i Enskededalen, Enskede hemtjänst, det startade före 2009.
Ja, och det är länge sedan. Men då, vi förstod nog inte riktigt vad det var då. Vad sjutton ska vi göra för någonting? Och ja, vad händer? Så 2009 så i Enskede årsdavantör så blev det ett projekt. Vi fick en projektledare som hjälpte oss på traven då. Med möten med hur vi hanterar de demenssjuka, följde med oss ut och så. Så vi har en bra grund att stå på. Efter det där, det var ett år då, efter det så ja, då blev jag utsedd till teamledare då. Eller jag säger ja tack till det, mycket stolt var jag, ska ni veta. Och fick fortsätta en utbildning med övriga teamledare då, Enskede årsdavantör. Så att jag har en bra utbildning, så jag har en bra grund att stå på, tycker jag själv då. Ja, det var väldigt roligt att få bli teamledare. Man kände, eller jag kände i alla fall att det här är någonting som jag vill. Jag kanske ska säga det också då, att jag är vårdbiträde och jag är då teamledare. Och så har jag då ett brinnande intresse för demenssjuka som bor hemma och anhöriga. Det var nästan så det började, att jag tyckte det var så viktigt att få med anhöriga i det hela. Ska berätta lite grann om våra team i Enskededalen. Vi är 6 stycken, inklusive mig själv då. En av dem är med i kvällspatrullen. Och nu låter det som vi är jättebra, men ni ska veta det och få med dem här i kvällspatrullen. Det tog tid. Det ska stämma i schemaläggningen och sådana saker. Men till slut så har vi en med nu då, och det är ju jättevärdefullt. Kan också berätta om våra mötestider då. Vi har en gång i veckan har vi demensmöte, 1 timme. Jag som teamledare då har lite förarbete och efterarbete. Nu, det har också fått tjata på lite grann, jag säger det, men det tar lite tid innan man får som man vill. Vi har flytande mötestider. Ena veckan är det på tisdagar och andra är det kanske på torsdagen. Bara för att vi ska vara så många som möjligt som är med. Och det är ju jätteviktigt, det är ju inget roligt att sitta 2 stycken. Det funkar ju inte så. Vi har dagordning på våra demensmöten. Vi skriver minnesanteckningar som mejlas ut då. Alltså det är ju så, har man 1 timme i veckan, det är ju rätt mycket tid. Men vi måste visa resultat självklart. Det går ju inte att det inte händer någonting, utan vi måste visa resultat för våra chefer. Visa att det händer någonting i teamet, så att vi inte bara sitter och fikar. Men det gör vi inte. En punkt på vår dagordning är reflektion. Vi är ingen som är utbildad som reflektionsledare, men vi fick en lätt handledning då hur man skulle göra det där. Och det var ju jättesvårt. Alltså man skulle ha lappar och man skulle skriva upp saker och det var jättekonstigt. Och ibland var vi 4 stycken som satt och ibland, nej det funkade inte alls. Och så checklistan då som kom. Då tänkte vi tar checklistan på reflektionstiden. För det är ju en typ av reflektion. Och då blev det blev lite lättare. Det blev lättare för oss då att ta upp det här personcentrerat. Mat och måltider, ja ni vet, allt som man ska ta upp. Så det var ett jättebra hjälpmedel i reflektionen för oss då. Ja just det, jag har glömt att bläddra här. Teamet vet ni nu då. Det. Och antalet, vi är 6 stycken. Mötestid 1 timme i veckan. Viktigt. Att man får den tiden, annars är det ju... Och reflektionen då, att vi använder oss utav checklistan då. Ja, hur förberedde vi oss då? Som Tove sa så var jag med då i starten där i förra året då, under hösten. Och så hände det ingenting under våren, så alltså rätt vad det var så rasslade till i mejlen då och så var den färdig då. Och jag tryckte då, man trycker ut den liksom, vad är det som kommer? Det var blad på, ja ni har ju sett den kanske. Alltså det är ju en, jag ska inte säga att det är en lunta, det ska jag väl inte säga för det är ju negativt. Men att det är ju några sidor så här och man liksom, har vi gjort det här ungefär? Men så var det då. Jaha, hur skulle man förmedla det här nu då till teamet? Hur skulle jag göra? Ja, ni vet ju, det är telefoner som vi kom och gick och det är det och man ska göra det. Och så kommer det här då också då. Ja, den här punkten kommer lite senare egentligen då, men det var ju det att jag måste ha stöd från min chef.
från arbetsledningen. Så att jag frågade då min chef, som på, var Jana Keskisalo, frågade om det var okej att vi jobbade med. Ja, så det är helt okej. Bara ge någonting. Va? Det är allt att man måste visa ett resultat då i teamet. Och min nuvarande chef Olga Nunayre sa likadant. Ja, kör. Hon var till och med någon gång och tittade hur det var. Eller hur vi jobbade då. Ja, men då kom den här för sommaren, va? Mm. Jag delade ut den till teamet och sa, lägg den. Jag la den i deras fack om jag inte hade den. Jag sa, nu har jag lagt en checklista där som vi ska jobba med i höst. Ja. Sen kom hösten. Då kom hösten och sa, nu ska vi ta upp checklistan här från Äldrecentrum. Ingen hade en aning om vad det var för någonting. Nej, de hade inte fått en nej då, det fanns ingenting. Så det var bara att börja om på nytt. Jag liksom, nej. Ja. Så att då delade jag ut den igen. Och första gången då så tittade vi igenom den bara. Vi bläddrade i den och läste vad som stod. Och så. Och några av mina kollegor tyckte väl då att jag som jag kanske tyckte också i början att det här var ju en lunta. Men ja. Så var det bara. Den här skulle vi använda oss utav. Och jag hade ju stödet från cheferna så jag sa ju det. Men det här vill min arbetsledningen att vi ska ha. Så att det är bara att se glad ut ungefär. Ja, vad ska man göra? Alltså det är ju mycket. Det låter som vi är världens bästa demensteam ungefär. Men vi har också personalbrist ibland. Va? Det är sjukdom. Det är semestrar. Alltså det är allt det här som gör att det... Att man tänker att nej, alltså, ursäkta, alltså, men vad håller jag på med? Så. Men i alla fall, och som jag sa förut då, så tyckte ju då vissa att det var ju tjockt, det var ju mycket. Men då gick vi igenom det där också, att det är ju, ja. Jag bara sitter och tänker på det här teamet du pratar om. I personalgruppen, hur har du valt ut de personer som ingår i teamet? Precis, hur jag har valt ut de här personerna i teamet. Alltså det blev ju så för länge, länge sedan så var det ungefär, är det någon som vill vara med i demensteamet? Ja, så här, så. Så det blev en grupp. Sen har några slutat, det har kommit nya. Om vi säger de sista två åren så har jag med jämna mellanrum, för ibland undrar man ju hur intresset är, frågat, vill ni verkligen vara med i teamet? Alltså det är ju inte bara att glida runt på en räkmacka ungefär, va, utan... Det är jobbigt att jobba med demenssjuka, så att jag har frågat med jämna mellanrum att vill ni vara med, vill ni satsa på det här, annars är det ingen idé. Jag anser att man måste vilja det här, va? Annars så. Men det, om jag tolkar det rätt så har de fått anmäla sig själv då? Ja, från början var det så. Mm. För länge sedan då. Vad sa du? Ja, men de fick anmäla sig själva. Det var din fråga som var då. Men ja, från början var det så med. Och sen så har det försvunnit när de har slutat och jag kommer nya. Och då tillfrågades de som kom nya då att om de ville vara med. De kanske hade en bakgrund inom demenssjukvård och så. Mm. Men man måste vilja riktigt ordentligt. Annars så är det inget bra. Ja, hur börjar vi då? Jo, vi valde ut en brukare med lite insats, för vi tänkte det här, så att det inte blir för... Vi visste ju inte riktigt, vi visste inte hur vi skulle hantera det här riktigt, det är inte så lätt. Så vi tog en brukare då som hade lite insatser, en svår brukare i för sig för att stark integritet, vi tyckte väl att hon skulle ha fler insatser, men i alla fall, så gjorde vi. Ja, positivt med checklistan. Ja, jag kan ju säga det att jag är väldigt för checklistan. Under hösten här så har vi hunnit med två stycken brukare. De går igenom checklistan på då. Och vad vi har kommit... Nu, det blev ju så här att det blev... Jag fick inga motgångar av teamet, att de tyckte att det här, nej men varför ska vi hålla på med det här för si och så, för att det blev så att vi sa att vi tar under reflektionstiden och då blev det liksom, ja, vad bra. Så. Jag kan ju säga det också, ja, det kommer jag nog till sen, men att jag kan ta det i alla fall då, att vi lägger checklistan, vi har kommit överens om den, att vi tar upp checklistan varannan gång på våra möten. Och då lägger vi en halvtimme.
Den andra gången så har vi då lite uppföljning. Man frågar hur har det gått och sådana saker. Fler aspekter om personen kommer fram. Ja, vadå? Man går ensam men som kontaktperson och man kanske träffas i korridoren ungefär. Då händer det ju inte så mycket. Det är ju inte så många som får del i den här brukaren. Nu sitter vi ju fem, sex stycken runt och pratar om en och samma brukare. Och det är, ja, jag själv tycker att det känns mycket, mycket tryggare. Känns mycket, mycket bättre. De i sin tur sprider ju det här. Va? Så här går det till hemma hos Tove till exempel. Den och den och den. Och det känns bra. Det tror jag även mina kollegor tycker. Annat tänk, och då tänker jag mer på genomförandeplanen. Ni vet, man får en ny beställning. Ja, då ska man ha gjort en genomförandeplan inom 14 dagar. Va? Och det gör man ju så gott man kan. Då. Ja, sen går det 2 månader och den demenssjuka har då, ja ni vet, det går fort. Och då missar man ju det där och uppdaterar genomförande. I varje fall gör vi så. Tyvärr så använder vi oss ju inte av genomförandeplanen så mycket, eller har gjort åtminstone. Det blir ingen uppdatering. Och sen så, nu märkte vi att vi började med checklistan där och läste liksom, nej men det här stämmer ju inte alls vad som står. Det stämmer ju inte ett dugg. Då blev det att vi måste skriva om genomförandeplanen så att alla får del av det här. Det var bra. Bättre struktur på våra demensmöten just då med reflektionen. Ni har ju inte tittat i den någonting. Sett hur den ser ut, checklistan. Men om man går efter beställningen då. Ja, vi kommer till hygien till exempel. Ja, hur gör man med tandborstningen där? Ja, ja men det går inte så. Och då kan man seglar iväg. Man säger, ja men då jag var hos en annan brukare så gjorde vi si och bla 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 bla. Så seglar man iväg där och där. Och då, för att inte tappa vad man håller på med. Går man tillbaka till den här frågan. Nej, men nu gällde ju den här brukaren och den här tandvården. Så. Tyckte jag var bra. Och det här är ju också igen då att alla i teamet blir mer delaktiga. Man blir delaktig. Alltså jag är inte ensam med någon min brukare. Jag äger inte den här utan man blir delaktig allihopa. Jättebra. Uppdatering av befintligt beslut. Ja, vi kämpade på där med vår checklista på en av våra brukare. Och så kom vi då till promenader. Ja, han har promenader på beställningen. Ja, men har han det på schemat då? Ja, det var missat. Det var missat promenadtid. Ja, 2 promenadtider fick vi in då rätt så snabbt. Plus då att den här brukaren som är rätt svårt demenssjuk. Att vi la till, att vi började prata om vad gör vi om han inte vill ut och promenera. Vad gör vi då? Vad gör vi? Man ska ju ha något alternativ. Och då kom det också in på genomförandeplanen. Vad gör vi istället? Det kom in på våra arbetskort eller scheman då att kvalitetstid, gör någonting annat. Så det, ja. Bra. Och så anhörigkontakten då. Som ligger mig varmt om hjärtat. Vad gör vi utan anhöriga många gånger? Vi hade då den första brukaren då som har stark integritet. Som har anhöriga. Det är systerdöttrar. Lite långt bort sådär. Lite långt bort. Systerdöttrar som har... Ja, den här kvinnan har väldigt så här, nej, vill inte. Och systerdöttrarna hade väldigt, väldigt respekt för sin moster. Självklart, man har det. Vi behöver ju hjälp av anhöriga om det finns möjlighet. Få hjälp av anhöriga för att komma in till brukaren, få hjälp med vad hon vill ha. Få hjälp med sig som. Och då var det liksom, vi sa, ja men jag tror att brukaren behöver matlådor. Nej, hon vill inte ha några matlådor. Ja, vad gör man? Då kom vi på också att vi pratade om just de här anhöriga och den här brukaren att ja, men vi får hjälpas åt lite grann med anhörigkontakten.
Att man inte ska stå ensam som kontaktperson kanske, och man har inte tiden, man har inte, ja, det kan vara jobbigt, det kan vara jobbigt att ringa eller mejla, och man kanske bara får nej. Och då sa vi så här, nej, men vi hjälps åt. Så att då hjälps kontaktpersonen och jag då åt med anhörigkontakten. Och det var ju också bra att det kom fram. Det som vi vet alla nu i teamet, att det är en stökig anhörigkontakt. Och det beror på det och det och det. Och jag kan ju säga det, att den har blivit bättre. Den har blivit bättre. Och det är väl det som är positivt. Att de börjar förstå att vi bryr oss. Det känns bra. Sen, det här finns det ingen som jag kan knäppa fram på, men det är att vi till demensmötena, och då vi har checklistan, så bjuder vi in. Man kan säga det, att man har en brukare i 10 års tid kanske, under resans gång får de en demensdiagnos. De har en kontaktperson utanför teamet. Då de väl får diagnosen, så ja, vi tar inte ifrån dem deras kontaktperson som de har haft länge, utan vi gör slash, och så någon i teamet är med som kontaktperson också. Och då vi tar upp checklistan då, om den brukaren, så bjuder vi självklart in den här ordinarie kontaktpersonen. Man kan bjuda in andra som är inblandad i brukaren. För att det är inte bara vi i teamet, va? Utan det kanske finns andra som känner den här mycket, mycket bättre än vad vi gör. Ja. Stöd i att arbeta vidare då. Och i checklistan så, sista sidan, det vet ni ju inte, så står det då sammanfattning. Sammanfattning på varje område. Det här glömde vi första gången, för då var vi så stressade. Och det var. Så kom Tove och sa, hon var på besök då och står och sa, men ni måste ju, har ni inte fyllt i det här? Nej, det hade vi ju inte gjort då. Och då ska man då planera åtgärder om det är något nej eller att någonting man ska åtgärda. Så då ska man fylla i. Och vilken som ansvarar då, om det är min brukare, så skriver jag mitt namn där då. Och när sker uppföljningen? Så annars så, borta. Annars så rinner det gärna ut i sanden, men nu har vi ju det här att gå på. Man frågar liksom, har du ändrat i genomförandeplanen? Har du pratat med distriktssköterskan? Har du ringt till anhörig? Så att, ja, man har lite koll på sig, för det är lätt att det rinner iväg, rinner ut. Så. Nu ska jag bläddra sida här. Ja. Viktigt att tänka på. Kom överens hur ofta man ska ta upp checklistan. Och det gjorde vi, ja, första gången så gjorde vi det. Att vi måste prata om det här då. Att hur gör vi? Och då kom vi ju fram till, som jag sa förut då, att varannan gång så tar vi under reflektionstiden då. Den andra gången så checkar vi lite grann hur det går för oss. Och det är också det, ni ska inte tro att det här funkar alltid, utan ibland så fastnar vi på någonting annat som vi måste ta upp i teamet. Så att, ja, man får ta det som det kommer lite grann. Det kan ju inte vara, det kanske är så att vi, ja, det kommer upp någonting som chefen vill att vi ska ta upp till exempel, eller att det blir någonting annat. Och då får man hoppa över och ta det nästa gång. Bara man håller fast att man ska fortsätta, va? Att man skriver i minnesanteckningen att vi fortsätter med den och den brukaren till nästa gång. Förberedelser. Att kontaktmannen då ska vara förberedd. Kanske ska titta lite i dokumentationen vad som har hänt. Kanske, eller ska ta med sig beställningen. Eftersom vi går efter beställningen, vad den har för insatser. Och genomförandeplanen såklart. Att man kan ändra, så man kan skriva till. Man kan säga, oj, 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 här står det ju fel och här är det ju så. En viktig grej också då, som vi också har tagit upp omgående, det är det här inget utpekande. Ni vet, man har jobbat ihop med en brukare och man tycker att man kan allting om sin brukare då. Att det är inte så. Man ska inte tänka så, utan vi hjälps ju åt. Det är ingenting att, ja, men du, det här har jag gjort i alla år och det ska, så är det, och jag kan minsann den här, utan man får bort med det tänket, utan här hjälps vi åt. Det är inte min brukare, jag äger den inte. Stressa inte. Första gången så stressade vi. Det var liksom, vi kunde inte checka, vi fattade inte ibland, och det var si och det var så, vi bläddrade och vi hade oss och fram och tillbaka. Och stressa inte. Hinner man inte klart, ta upp det nästa gång.
Vi är bara människor. Och vi förbereder oss vilka som ska tas upp i tid. Vi kommer överens om vilken brukare vi ska ta upp nästa gång. Det är inte bara jag som teamledare säger, nej, nu ska vi ta upp den och den och den. För att ibland kan det komma så här, nej, men vi måste ta upp den här. Det blev så här för att det var akut. Vi behövde prata om den här brukaren. Och det här som vi glömde första gången då, uppföljningen. Det är ju nästan A och O att vi gör en uppföljning på det hela. Ja, utse en huvudansvarig för det här. I vårt fall så blev det ju jag då efter, ja, det föll sig så. Det måste vara någon som håller det här igång. Som tjatar på det här, som vill det här. Och få teamet att också vilja, självklart. På något sätt. Så att det inte bara rinner ut i sanden. Och så som jag sa inledningsvis då. Arbetsledningens stöd. Och jag sa ju det också att då jag fick godkänt från mina chefer. Då var det om jag stötte på ett patrull så jag, det här ska vi bara göra. Det bara är så. Och sen så måste jag ju säga det att teamet har upptäckt fördelarna redan nu. Fast vi bara haft två stycken upptäckt fördelarna med det här. Och använda sig av checklistan. Ja, vad behövs för att starta? Det var som du var inne på. En grupp som vill. Man måste vilja det. Man måste vilja jobba med det. Ja. Jag tänkte bara höra, kan man inte använda den här mallen när man gör genomförandeplanen? För det är lite liksom, ja. Det ligger väl lite på samma sätt. Ja. Om man kan använda man gör checklistan när man gör genomförandeplanen, vad är din fråga? Mall med frågeställning bara och så fyller ja. Man i genomförandeplanen. Ja, lika ja. På den andra brukaren som vi gick igenom, där har jag helt skrivit om genomförandeplanen. Det står ofta då bredvid, det kanske inte var någon nej, ja eller nej fråga, det blev inte riktigt så. Men en liten punkt där, måste ändra genomförandeplanen och skriva mer beskrivande, locka vad man gör. Vad den brukaren hjälper till med, vad den inte vill och sådana saker. Helt riktigt. Så att på den var det nästan enbart ändra genomförandeplan. Och det var ju en trygghet då, för då fick man ju andra åsikter i teamet och vad de tyckte. Och nej, men han har svårt att tugga och jaha, oja. Och så blev det vidare då, jaha, hur har han det med tandhygienen då? Och det blev, så att det var jättebra. Ja, en grupp som vill. Fick du svar på din fråga? En grupp som vill. Det är, annars så går det inte om man sitter med sådana som inte vill. Det är ju helt lönlöst. Och sen så är det ju här med tid. Det är ju ett roligt ord, eller hur? Mm. Alltså man måste få tid till det här. Annars är det ju också, vad ska vi göra om vi inte får tid? Säger man till planeraren eller till chefen att jag måste få tid till uppföljning med att skriva en genomförandeplan, då måste man få det. Måste få tid. Jag behöver en kvart här eller en halvtimme för att ringa ett långt anhörigsamtal till exempel. Eller ringa till distriktssköterska eller jag måste träffa distriktssköterskan. Blablabla. Allt det där. Måste få tiden för annars rinner det ut i sanden också. Vad ska vi sitta med en checklista för då om vi inte får tiden? Och vad som är positivt är att man ser ett resultat. Jag kan tycka det och det märker ju teamet också att det man ser ett resultat att vi gör saker då. I och med att man har den här uppföljningen då. Att, nej, men nu har jag skrivit så här genomförandeplanen. Är det okej? Okay? Ja. Nu har jag fått hjälp med det här. Och nu, ja. Och anhörig där som jag tog förut. Mm? Ja. Vi ska köra den här avsluten lite gemensamt. Ska bläddra? Ja. Vi kan. Punkterna som faktiskt kommer här, det är de som Lotten redan har sagt. Chefens kunskap och stöd. Och det är inte bara om checklistan. Chefen måste känna till vad är demens? Vad innebär de nationella riktlinjerna? Och vad är syftet med den här checklistan? Och stödet då. Få mötestid. Få tid för uppföljning. Få tid för att ringa de här samtalen. Eller vad det nu är. Och mötesforum. Som jag sa, ingår i stödet. Man kan inte säga att man gör det när man har tid. För det fungerar inte så. Utan det ska vara strukturerade möten. Också som du säger Lotten, det är så roligt att det blir samma sak. För jag ska säga så här att de här punkterna kommer också utifrån när vi har jobbat med checklistade demens på särskilt boende.
Det är precis, och det har ni redan märkt som har gjort det på två brukar och håller på en knapp termin. Och det är precis det här som kommer upp för boende som har använt checklista demens för särskilt boende i över ett år. Så det, de har märkt att det här är förutsättningar för att man ska lyckas. Och förberedelser av dokumentationen, genomförandeplanen och att veta vem som ska tas upp nästa gång. Så att alla kan fundera lite och sådär. Och sen så, den här strukturen för hur planerade åtgärder ska tas upp. Det var väl smart som ni gjorde, att börja med den som har lite insatser. Så att man inte börjar stort och går ut och gör checklistan på flera. Sen kanske man sitter där med 30 åtgärder man ska göra. Det kan ju bli lite stressande. Att man funderar igenom, oj, här blir det många åtgärder på den här personen. I vilken ordning ska vi ta dem? Ska vi börja med de tre vi tycker är viktigast? Eller? Så att man tänker lite innan. Ja, och jag sa i början att checklistan är ju ett sätt att arbeta med riktlinjerna. Det finns ju flera sätt. Vi har de här demens ABC-utbildningarna som jag antar att alla känner till. Eller väldigt många i alla fall. Demens ABC grund, den här första som handlar om riktlinjerna. Sen så släpptes det faktiskt i fredags Demens ABC plus för hemtjänst. Alltså en webbutbildning på Svenskt Demenscentrums hemsida som specifikt är inriktad på hemtjänst. Alldeles ny och färsk, kostnadsfri, interaktiv utbildning. Liknande upplägg som Demens ABC. Och den här släpptes ju i en serie som har släppts för biståndshandläggare och primärvård och nu hemtjänst. Och nästa år kommer det komma ytterligare för särskilt boende och sjukhus och anhöriga. Här på bordet finns det en lapp om Demens ABC plus utbildningarna som ni kan ta med er. Där ni får adress och så, var ni kan gå in. Det finns ju även BPSD-registret. Det kanske är mer vanligt att man använder på särskilt boende. Men jag vet att det finns hemtjänstenheter som använder det. Är det någon här som är med i arbetet eller använder det själva? Nej. Jag vet att det finns hemtjänstgrupper som använder. Och det är klart att utmaningen är ju större i Stockholm och i andra storstäder än det kanske är på mindre ställen. Eftersom vi har många hemtjänstutförare, många primärvårdsenheter. Hur ska man samarbeta? Men det finns ett register som ger oss en struktur och stöd i arbetet med personer som har BPSD-symptom. Man får själv avgöra om man vill göra demens ABC och sen demens ABC plus. Det är ju kanske det allra bästa, men det får man ju, det är upp till varje verksamhet att avgöra. Jag vet att många verksamheter har ju lagt in det som ett krav faktiskt, att om man jobbar med personer som har en demenssjukdom så ska man göra demens ABC. Att det ska vara liksom en grund. Jag vet inte hur ni har gjort hos er. Jo, alla har gjort ABC. Ja. Ja. Mm. Det är ett krav, alltså även vikarier. Ja, absolut. Det är bara sättet att göra. Ja. Nej, förlåt. Vi säger det till anhöriga också, då vi har anhörigträffar och så. Att det finns på nätet att göra demens ABC. Det finns mycket att hämta på Svenskt Demenscentrums hemsida och även på Äldrecentrums hemsida. Och så har vi ju massor med andra hemsidor såklart också som finns. Ja, checklista demens hemtjänst tror jag inte jag behöver beskriva någon närmare. Ja, sen, det var faktiskt vår sista bild. Här hämtar ni ner checklistan. På de här, den finns på båda hemsidorna. Och det är Svenskt Demenscentrum som äger checklistan. Titta gärna där som sagt och ta material och godis. Och tack så mycket för att ni kom hit.